Jag heter Medhane. Jag jobbar som undersköterska på Hagarnäsö. Jag tycker om att jobba med äldre. Jag har alltid varit intresserad av att jobba med att hjälpa människor. Också en utbildning i Skövde, 2 år. Jag har jobbat i Tibro kommun. Samtidigt så pluggar jag. Jag har börjat som tumvikare. Jag fick fast jobb 2020 när jag började här. Jag har börjat bredvid med en som har jobbat länge här. Så man lär sig mycket. Det roligaste för mig är att sprida glädje på jobbet för att de äldre mår bra. Ja, vi har bra personalen. Vi samarbetar och det är kompisar eller familj.